har med oss en, en liten tavla som är målad av Arvin Fortback. Det är min dagbror som har målat den här och ser att motivet så är 502 fiskar. Det är ett bibliskt motiv. Och jag tänker på det här så tänker jag dels på det Jesus har också omsorg om våra lekalbord. Här var det många som hungrade och Jesus han gick också in i den nöden. Samtidigt hoppas jag att den tavlan också får vara en påminnelse om den andliga andliga föden som Jesus ger oss. Och samtidigt ännu en tredje sak som jag tänker på när jag ser det här. Det är att när vi får ha Guds välsignelse med oss, då blir det som är väldigt litet. Det var en liten pojke som hade det här med sig och när Jesus fick välsigna då räckte det åt 5000 och mer än det. Så på det sättet hoppas vi att det här får vara en påminnelse om Guds välsignelse som vi vill önska er här i skolan och det arbete som vi utför. Kära representanter för Nes skola, lärarkår och direktion. Vi tre är nu som representanter för kommunens tre övriga skoldistrikt. Och vi önskar på det här sättet uppmärksamma er och lyckönska er till den nya skolfastigheten. Det är ju så att i och med att man tar i bruk en ny skolfastighet så där får man mera ansvar också därför att eleverna och lärarna åläggs på ett naturligt sätt att sköta om fastigheten, att ta vara på det som man har fått och att utnyttja det så bra som möjligt utan att gå allt för hårt hänt framför att man måste ju tänka att det ska hålla i många år. Sen en annan sak som är väldigt viktig i sammanhanget så det är ju det att en skolfastighet är ju trots allt bara den yttre ramen. Och det är ju det som kommer in i ramen. Det vill säga lärarnas och elevernas gemensamma arbete och ansträngningar. Det är det som räknas. Och på det området så är det ju viktigt att hela lärarkollegiet i samarbete med skolans direktion hjälps åt för att målet ska uppnås. Jag är helt övertygad om att lärarkollegiet och även direktionen känner för det här och vet att grunden som skolan lägger som ska vara för högstadierna, de högstadieeleverna sen, att ni vill jobba för att det ska bli så bra som möjligt. Mera ska jag inte säga. Vi har en blomsterbukett och så har vi en liten gåva som vi hoppas att ni ska ha användning för i skolarbetet när ni kommer igång på riktigt. Varsågod. Ja, må en trevlig kväll. Stort tack. Tack. Gratulerar. Tack. Gratulerar. Tack. Tack. Får vi öppna paketet också? Ja, vi har diskuterat om vi ska öppna det. Vad gör du vill? Är det nå? Är det risk om jag öppnar det? Nej. Men då ska jag ta en vas först för blommorna. Oj, vi har faktiskt fått se det nu. Vi har ju inte haft det tidigare. Det, här ser jag det. Merikanto. Och så har vi Alice Tegnérvis och det passar ju enkom för oss. Och Plocka vilja skogsviol. Finlandssvenska folkmelodier. Stort tack. Det var kärkommet.
vill gratulera och lyckönska er till tillbyggnaden. Vi hoppas att ni får goda utrymmen, kan utnyttja dem bra, både på dagarna och sen ortsbefolkningen på kvällarna, och att vi ska få bra elever härifrån. Vi funderar länge på vad vi ska ge åt föreståndarna här vid skolan. Vi kom till att den här festsalen kommer att användas för idrottsfolk mycket. Den som sköter om det här fysisk fostran, så behöver säkert en tidtagarklocka. Och det här är då så vi förstår inte oss på det här ämnet. Den är så. Men ja, vi har här instruktioner, ni får läsa, och hoppas att ni det här har nytta av den. Sen tänker vi då på lite på framtiden. Den som då gör någon gång någon historik, så bör jag då veta vem som har byggt det här. Vi gjorde då en tavla som vi hoppas att ni får på ett lämpligt ställe här med Nässkola 15.10.94 och då entreprenörernas namn under. Hoppas det någonstans ska rydda, och det här ska vara till nytta för dig. Gratulera. Ja. Ja, stort tack. Ja, faktiskt. Tackar. Tack. Det var ju då att hon var ju ensam. Hon kunde gå fram med egen sak. Ingenting tog nu. Det är något sånt där som är bara en... Men inte det var kunskapen som betyder, utan också det här att man får växa i fred. Så jag tror att man kanske inte ska hoppa så mycket. Utan inga broiler ska vi ha. Men var och en ska ges tid att växa. Det, alltså det är nog viktigt. Och därför är skolan ganska, vad ska man kalla det, stelbent ännu. Ja. Att det ska komma in när vi är 7-åringar. Mm. Så det borde ju vara den här flexibla tiden. Jag vet inte, jag tänkte att jag sa något. Du har ju 3 klasser. Ja. Och Sven hade 4. Mm. Att få en undervisning så att det man fick uppfostra till alla klasserna, det är någonting som jag har funderat. Vilka 1000 konstnärer ni var? Det måste ju gamla tiders lärare vara. Ja, det kan inte hjälpa oss. men det är nu i alla fall på lågstadiet. Om man har en klass på 20 elever som kommer in i en etta. Ja. Och där finns ju alla möjligheter. De som är mycket avancerade, de som inte kan, och det är samma sak där. Det är egentligen det roligaste, men det tyngsta. Den sociala anpassningen är ju väldigt viktig. Det är ju den att man får, får dem att känna sin plats. Och kanske lite värdefull. Ja. Här har jag en gammal skolelev, och han får själv presentera sig och vad han sysslar med i dagens läge. Mm-hmm. Ja, det där gammal vet jag inte om jag är, men jag utbildar mig till klasslärare. Jag är 3:e året i PEFFAN i Vasa. Jag har varit här som vikarie i klass 5. Och nu så ska vi ha lite pausprogram, så jag hinner inte prata så mycket. Men det där, fråga om du vill veta något mera. Vad tycker du skolan har ändrat sen du själv var här elev? Den har blivit större, mycket större. För då jag gick här så var det ju endast den där gamla delen. Ja. Och nu har det ju blivit tillbyggt först den där mellersta delen, och sen kom den här andra till. Mm. Så den har ju blivit horiga stor. Ja. Så den här... Gårdsplanen och lekcentrat på utsidan, tycker du det räcker till som det är idag? Gårdsplanen? Är det trångt? De håller ju på att bygga ut den här nya rinken här då. Ja, jag tycker den här delen, alltså jämför vi med Vasa, så är det ju jättebra den här. Mm. Här finns ju träd som man kan leka på, boknyckarleken och sådana.
Och så finns det ju den där fotbollsplanen, den är inte stor men den räcker till. Och så finns det ju det där spännande utrymmet där vid Lidre. Mm. Alltså det finns de här ställena och där finns det lite. Det finns nog ställen att leka på, tycker jag. Så med andra ord så är du nöjd med både nya och gamla och riktigt nya delen? Mm. Det kan jag nog säga, att det är nog bra. Mm. Tack ska du ha. Lycka till med studierna. Tack, tack. Hur upplever du nu den här nya skoldelen? Jag tycker att det är roligt att jag har fått en så här fin och bra skola. Och bra med utrymme. Bra med utrymme och just en egen gymnastiksal. Det har ju fattats flera år här, så till exempel med julfesterna och så har det varit lite besvärligt. Tror du att föräldrarna är nöjda nu? Ja, det tror jag säkert att alla är riktigt nöjda. Ja. Har du fått några kommentarer utav flickan? Nej, det vet jag inte riktigt. För hon har ju inte tidigare varit utan som gymnastiksal. Alltså. Precis, men det tycker väl det är stort och bra. Ja, riktigt. Tack, tack. Du är som förälder på festen idag. Ja. Har du barn i skolan? Det har jag. Då du säger din mening om skolan, vad får du för intryck av idag? Jag tycker jag är nöjd med skolan idag. Jag får personligen själv mycket mer aktivitet idag än vad jag hade förr. Du tänker till exempel på gympasalen? Gympasalen och volleybollskvällar som vi har. Har du hört några kommentarer av barnen din? Nej, de trivs bra i skolan. Har de sagt någonting om det här nya utrymmet nu då? Har de väntat på dem då? Nå, det är klart att det var roligt att få börja i nya utrymmet, för det jag hade för trångt. Ja, trångt det hade. Jo. Nå, vi ska leta dig fortsätta med andra kaffekoppen och tack ska du ha. Tack. Här har jag hittat en lärare från riktigt gamla tiden vid Näskola. När jag var elev och hon var min lärarinna. Vill du presentera dig? Jag heter Tordis Ljungner. Och bor numera? Numera bor jag i Karleby. Mm. Jag flyttade 1972 härifrån. Ja, det är så många år sedan. Ja. Mm. Hur många år var du verksam här vid Näskola? Verksam var jag 19 år. Jaha. Alltså sista året var jag tjänstledig. Mm. Så att, det är ganska länge sedan. Jo. När man tänker på det här knepiga pusslandet som lärarna hade tidigare med olika sammansatta klasser. Jag har många gånger tänkt att ni har ju varit riktiga tusenkonstnärer att få pussla de här olika klasserna. Hur upplevde ni dem själva? Men på den tiden var det väl självklart att det skulle vara så där. Jag tror att det fortfarande är ett pussel att sätta ihop klasser. Ja. Och dela på klasser. Och få det bra. Och få det att fungera framför allt. Jo, visserligen. Ja. Det var ju det. Att det var ju inte så många elever på varje klass då heller inte. Men... Och nu har du ju här på Näskola så är det väl största elevantalet som finns nu i kommunen. Och då var vi ju inte så många. Jag var ju själv ensam då på min klass. Och hur upplevde lärarna det att det fanns bara en och två per klass? Ja. Nu var det väl så att du är den enda gången, det var bara en enda. Ja. Men att ha sammansatt klass när vi har en etta tillsammans med andra, det är svårt. För att ettorna kräver så otroligt mycket. Ja. En tvåa går väldigt bra tillsammans med en trea. Ja.
Och på vår sida så går ju också ettorna bra ihop. Men den där första tiden, då är det jobbigt med ettan. Men det är roligt. Ja, ja, det kan jag förstå. Jo. Det där, under tiden du var lärare här så bodde du på skolan. Har du gått och tittat på dina gamla utrymmen nu? Ja, inte ännu. Men jag ska nog göra det. Ja, det är sevärda utrymmen idag. Det hoppas jag. Hoppas jag känner igen mig där. Ja, det gör du nog, tror jag. Det borde gå. Det där, när man tänker på den där tiden tidigare. Vi hade ju, vi skulle bära in ved och det var mycket annat. Så här som var, det har fallit bort i dagens läge. Och du höll skola då sen du flyttade härifrån också. Ja då. Ja. Lika länge ungefär. Ja, ja. Var det samma seder och bruk där också? Som det var här? Eller blev det moderniserat där också? Ja, allting gick ju framåt ska vi säga. Ja. Skolan var ju modern då. Mm. Jag flyttade med gymnastik, festsal, andarbetssal och liknande. Mm. Så det var ju en stor skillnad. Den andra skillnaden var språket. Ja. Här var ju alla svenska. Jo. Och där hade man ju då där hälften, kanske två tredjedelar, hade finsk språk i bakgrund. Ja, och det ställde ju andra krav på igen. Det kan ni förstå. Jo. Så att, ska vi säga nu, svenska och inlärningen av läsfärdigheten. Mm. Så var mycket lättare här. Ja. Än i Karleby. Mm. Engelska till exempel också. Ja. Därför att det var mycket som var bekant i engelskan i svenskan. Ja. Och i satsbildningen och liknande. Men det var det inte för Karlebyborna. Nej. Även om de kunde bli väldigt duktiga där så. För det är en skillnad. Mm. Det kan jag tro. Mm. Nå, hur som helst så tackar jag som gammal elev min lärare för den här lilla pratstunden. Och hoppas du får ha många goda år framför dig. Tack. Här bredvid mig har jag skolans föreståndare Agneta Fällman. Hur länge har du varit här i skolan och jobbat? Jag började arbeta här 1972 som klasslärare. Mm. Så sen blev jag föreståndare på 85. Ja, när Karl-Johan Fagerud fick rektorstjänsten på Rådmansskolan i Jakobstad. Ja, precis det. Kan du berätta med några ord hur du har upplevt skolans tillväxt redan från första början? När jag kom hit på 72 så tror jag, det kan hända att jag kommer ihåg fel, men vi var runt 50 elever. Då var det några år som elevantalet var ganska konstant. Det rörde sig, ibland var det kanske lite under 50 och ibland lite över. Men sen på 80-talet så började elevantalet stiga kraftigt. Mm. Så vi kom, nu kommer jag inte ihåg årtalet, men vi kom upp till 80 elever och det betydde då att vi fick en fjärde lärartjänst. Mm. För att elevantalet för fjärde lärartjänsten går vid 80. Vid 80 elever. Mm. Och nu de här sista åren så har ju elevantalet hela tiden ökat. Så nu är vi ju kommunens största lågstadieskola. I år har vi 125 elever och i nästa år tror det vi har 132 elever. Och det betyder att i höst så inrättas den sjätte ordinarie lärartjänsten i skolan. Ja, det är snabba ryck. Ja, det kan man säga. Ja. Det där, när det var som allra värst här, det var ju en liten, ja, en rätt så stor renovering tidigare också. Var det någon gång på 70-talet då ni höll skola vid Solstrand?
Hur var det egentligen? Ja, det var faktiskt 1975 som den här stora, eller den här förra renoveringen var. Då kan jag bara säga så här att jag var inte med om att hålla skola på Solstrand. Mm. Därför att jag var moderskapsledig. Jag hann bara uppleva en vecka, eller jag började på Luciadagen. Jaha. Och det betydde ju då att jag var med om att ställa till julfestprogrammet och så vidare. Men jag förstod nog på de tre lärare som hade jobbat på Solstrand. De var alla nya och ovana, att det hade varit någonting alldeles speciellt. Mm. Och det här, sen då vi, de två av de här lärarna fortsatte sen här i nya skolan så att säga, och de tyckte ju nog att det var alldeles otroligt att få jobba på vårterminen i en ny renoverad skola. Mm. Jag kan förstå det, men i alla fall skoleleverna, så de trivdes på ett annorlunda sätt, har jag förstått. Ja, jag kan föreställa mig, fast jag inte var med, att det kunde säkert vara många roliga episoder som utspelades på Solstrand. Det kan jag bra tänka mig. Nu när vi återgår till den här hela skolans vara nu som den är. Det var ju en mellanbyggnad, och den här till nu rent personligt. Hur känns det att börja jobba nu med nya utrymmen? Ja, jag tror nog att för mig personligen, men jag tror nog att jag kan prata för alla mina kollegor och för hela skolans personal. Att nog kändes det skönt i höstas då vi fick göra upp läsordningen på det sättet att vi visste att nu kunde vi ha dubbla gymnastiktimmar och att vi faktiskt kunde utöva idrott och sport och gymnastik. Mm. Och sen också de här andra utrymmena som vi har som är viktiga. Slöjdsalen till exempel, vi har ju haft en liten slöjdsal, men att i den har inte funnits då de verktyg och de maskiner som behövs för undervisningen. Mm. Och nu har vi ju en jättefin och bra slöjdsal. Och lika så har vi ett skilt utrymme för textilslöjden, och det är också bra att man får ha alla maskiner framme. Man behöver inte packa bort mellan varje gång, och materialet får finnas fram så man vet vad man har att arbeta med. Precis det. Det går smidigare alla vägar. Det går smidigare alla vägar. Och så är vi ju förstås jätteglada över att vi har fått en musiksal och att vi har fått två nya pianon. Ja. Och dessutom många, många andra små instrument, gitarrer och andra saker som behövs för undervisningen. Så vi har nog all orsak att vara glada och tacksamma. Det som vi ju väntar på, det är att helheten att få yttre sidan klar. Mm. Men att det kommer ju först till våren. Ja, och det borde ju ske då. Ja, no, men med den här lilla pratstunden, Agneta, så önskar vi er en riktigt god fortsättning och att ni får ha er arbetsglädje kvar som riktigt lyser om er alla idag. Ja. Tack. Tack.